Den 35-årige man från Falun som har åtalats för mord på sin sambo släpptes idag ur häktet i väntan på dom. Mannen har suttit häktad sedan september förra året och åklagaren ville ha honom fälld för mord eller dråp samt brott mot griftefriden. Men 35-åringen har hela tiden nekat till brott. Dom faller den 14 juli.